Ja, nu har de menat om vilken kamera vi ska vara i alla fall. Och det blev den. Ja, det blev den. Hej på er och välkomna igen på kanal 9. Det var ju ett tag sedan vi sågs, men bättre sent än aldrig brukar man ju alltid säga. Det tror jag vi har sagt varje gång här. Ja, det tror jag. Kina, skickar du iväg någon folk från landet när det är sån här sommar? Ja, det gör jag faktiskt. Det kunde man kanske inte tro när det är sånt här väder som det är. Men folk vill nog ut, uppleva någonting annat, se ett nytt land, prova ny mat och så vidare. Åka till ishavet då kanske? Nej, det är inte så mycket av det. Ja, vi hade tänkt, jag har mycket papper här så att det ska väl bli någonting riktigt ordentligt och trevligt ikväll antar jag. Vi har rätt så mycket att bjuda er på och trevliga saker. Bland annat så har vi en tävling som vi har kallat Ut i vår hage som kommer längre fram i programmet. Men du kommer väl att börja med någonting annat? Jag ska börja med en liten barntävling idag. Och vi har två stycken flickor som kommer strax i rutan och ska ha en hel del frågor. Så att nu får barnen och kanske lite äldre ungdomar vara med också. Ja, det är Jessica och Jenny som kommer att inleda kvällen här om en liten stund. Och dessa flickor är tvillingar och de kommer från Göteborg. Jag tror inte de pratar göteborgska då. Nej, riktigt. Så. Nej. Vi kommer att, ja, du kommer att laga mat. Det är du expert på. Ja, idag får jag väl vara det. Jag är inte egentligen så där väldigt duktig, men jag har verkligen lagt manken till för det här, lagt ner min själ i det här. Så det kanske är roligare när det handlar om grönsaker. Frukt. Mm, är det skillnad på det? Det är en viss skillnad. Det är en viss skillnad på det, ja. Jag ska ta dig ut till Möllevångstorget en dag, du. Till de där klubbarna då? Eller? Nej. Vi får se. Vi kommer att informera om Friskis och Svettis lite grann. Det kan ju behövas här i sommaren också. Jag kommer att informera om någonting som heter privat hemtjänst. Vi kommer att få veta lite om trav, som vanligt. Och vi kommer att få veta en hel del om bröd. Det kommer vi också. Ja. Och sen så ska vi ha några artister här ikväll. Ja, det ska vi ha. Vi ska få lyssna på musik och se film. Både artist i studion och artist som ligger på band så att säga. Nej, nog pratat nu. Nu tycker jag att barnen har väntat tillräckligt länge. Vi går över till Jessica och Jenny. Varsågod. Det hela är ert. Hej, jag heter Jessica. Och måste jag vara Jenny. Och vi ska ha en tävling för främst ungdomar i tonåren. Och det är mesta, det är olika ämnen. Det är biologi, film, teater, geografi, litteratur, pop och hårdrock. Och vi vänder oss då först och främst till ungdomar i 13-15 års ålder. För frågorna är väl lite svårare än de som ni har haft innan. Ni får ringa hit när ni då 12.06.00 får ni slänga på telefonen och ring hit nu. Då ska vi alltså vänta in ett telefonsamtal och så ska ni börja med frågorna då. Mm. De får välja ett utav ämnena. Mm. Du ropade ju upp alla de här olika ämnena och så kan man alltså välja ett av dem. Mm. Var modiga nu ni, ta chansen. Vad kunde man vinna för någonting då? Är det de här chokladaskarna då från Coloretta. Och svarar man rätt på första frågan så får man en makalös. Och sen så svarar man rätt på andra så får man också dessa tre. Tarragona, plopp och mellanmål. Och sen så om man svarar rätt på den tredje också får man hela asken. Aj, det var bra. Så man har alltså tre chanser. Då kan man alltså vinna hela asken om man svarar rätt på alla tre frågorna. Då får vi ha någon som ringer in också. Ja, det borde vara att jag ville svara på någon fråga faktiskt. Hallå? Hallå? Hej, vad heter du? Fredrik. Fredrik? Ja. Ja, vad skulle du vilja ha för ämne? Vad fanns det sa du på välja på? Jag har det finns riktigt. Biologi, film och teater, geografi, litteratur. Geografi, ta. Geografi direkt. Mm. Ja, då är det Sverigefrågor det handlar om. Och då... De tre största städerna i Sverige, vad heter de? Ja, det är Stockholm, Göteborg och Malmö. Ja, det var enkelt. Ja. Ja, då har du alltså vunnit den här makalös. Och sen så, då tar vi 1B. Vad heter de tre största sjöarna i Sverige? Tre största? Ja. Ja, det är Vänern, Vättern och... Vänta nu. Finns det Mälaren. Ja, du har alldeles rätt. Ja. Då tar vi den sista. Vad heter de tre största öarna i Sverige?
Gotland, Öland och Åland. Det är alldeles rätt. Då har du vunnit hela den här asken. Du får komma upp på 25:e våningen i TV och hämta den. Ja, ja. Visst. Vilken dag eller så? Ja, du kan ju komma imorgon om du vill och idag om du vill ja, också. Ja, okej. Okay. Fredrik. Har du ett efternamn? Ja, Björkman. Så trevligt. Ja. Tack så mycket. Okej. Hej. Ja, då gäller det nästa som får ringa hit när som helst, när hon vill eller när den vill. Nu. Nu vill det bli samma. Är geografi borta nu då? Ja, geografi har tagit slut. Den har tagit slut. Ja. Det fanns ju så mycket annat att välja på. Ja, nu är det fyra kategorier. Men han var duktig den här grabben, för det är väl inte så lätt det där med alla tre sjöarna. Två sjöar kan man ju ganska lätt, men den tredje är inte så lätt. Nej, Åland tänker man inte direkt Nej, på. Nej, det gör man inte heller. Både öar och sjöar är svårt där faktiskt. Mälaren var ju svårt för honom i alla fall. Ja, just det. Ja, då sitter och väntar. Ja, då får vi vänta in någon som ringer. Mm. Vi kan väl kanske säga att vi höjer rollen lite grann. Ja, det är väl inte riktigt till de som är så unga som 7-8 år. Så. För vi har väl först och främst riktat oss till ungdomar. Så, liksom. Men de kan fortsätta även om de är 20 år så kan de ringa. Ja, de får ringa hur gamla de än är. Hur gamla de än är får de ringa. De har säkert ett syskon bredvid som kan viska i örat på dem. Ja, precis. Det finns alltid någon som kan passa på ring nu hörni. Och då fanns det alltså biologi, film och teater, litteratur och musik kvar. Musik är jättekul för att där har vi både bilder och musik och allting med. Oj. Ni spelar själva kanske? Ja, sjunger. Det gör vi. I ett hårdrocksband. Jaså? Vad heter det? Jona. Jaha. Var uppträder ni någonstans då? Vi spelar så länge spelar vi bara inom bandet sådär. Och vi har inte uppträtt någon gång. Vi skulle ha gjort det på Majorna-dagen i maj. Men det blev ingenting utav det. Och sen så har allting gått i stöpelsen. Sjunger ni och spelar också då eller? Nej, vi sjunger inte så mycket. Det har blivit lite sjungande. Men det är mest så spela. Spelar ni två då? Gitarr? Jag spelar elgitarr och Jessica här spelar trummor. Jaså? Mm. Fast vi byter av lite grann för att det är roligare att byta lite. Ni kan båda dela båda två då? Ja, jag kan spela bas, gitarr och trummor. Det är samma sak. Ja, det där skulle man ju kunna lite. Vad kan du spela på? Jag kan spela bus och grammofon. Nu har vi någon. Hallå? Sån. Hallå? Hej. Hej, vad heter du? Christian. Vad heter du efternamn? Svensson. Och hur gammal är du? 8. 8 år. Vilket ämne skulle du vilja ha? Musik. Musik? Är du jätteintresserad av musik? Ja.